Då var vi tillbaka igen med Stellans stalltips. Idag efter rond 2. Ja, ännu en kul rond. Det blev 3 remier i och för sig. Men det var väldigt spännande partier och så 2 vinster. Sivuk vann igen. Så han är den enda nu som har full poäng. Så han leder en halv poäng för Karn, Kusuksari och Jon Hector. Så där kanske vinnaren finns bland de 3. Men det är långt kvar än. Och det som är roligt också, det är ingen som har 0 poäng. Alla har fått minst en halv poäng i alla fall. Det låter spännande. Ja. Och vi får se om det överensstämmer med dagens tips inför nästa rond. Jag hade väldigt bra resultat idag. Jag hade 4 rätt av 5 idag, vill jag påpeka. Snyggt. Då ska vi se hur det går nu. Så jag måste påpeka det när det händer. Okej, vi har rond 3. Då har vi ju toppmöte. Då möter Vitaly Sivuk Jonny Hector. Och han har ju så börjat med 2 raka vinster, men Hector är seg. Så jag tror det kommer bli remi. Sen har vi Kahn som möter William Olsson. Och Kahn har spelat jättebra hittills. Höll rätt lätt remi idag mot Jung Min. Jag tror Kahn vinner mot William Olsson. Parti nummer 3, det är då Tiger Hillarp som möter Thomas Ernst. De har ju också mötts massvis med gånger. Så att, det är inget nytt. Men jag tror att Tiger efter att ha spelat 2 remi och nu kommer han och se till att han vinner mot Thomas. Thomas verkar lite, ska jag säga, slarvig. Han hade klarat sig med en remi idag, men det kunde gått illa idag också. Så Tiger vinner nog mot Thomas. Sen har vi Linus Johansson mot Jung Min Seo. Och Jung Min Seo är väldigt svårslagen. Han förlorar i rond 1, men han är väldigt seg. Jag tror det partiet blir remi. Och sista partiet är Milton Pansa mot Erik Blomqvist. Och nu förlorade Erik Blomqvist idag mot Linus Johansson. Så det är svårt att säga hur han reagerar på det, men Milton är rätt så säker. Jag gissar remi i det partiet också. Just det. Och vilket parti är det du ser mest fram emot imorgon? Ja, det är Sivuk mot Jonny Hector. Eftersom Sivuk leder på 2 poäng och Hector ligger en halv poäng bakom. Så det ser jag fram emot speciellt. Och idag var det ju relativt korta partier om vi jämför med dagen innan. Ja, vad tror du om morgondagen? Det brukar ju alltid finnas något parti som drar ut på tiden i alla fall. Så att jag gissar att minst 4 timmar i alla fall får vi jobba. Så får vi se om det är något parti som drar ut på det hela. Kul! Vi får se imorgon. Japp.